AHA 2 is an innovation project. It is funded by Drive Sweden, which is one of Sweden's 17 innovation programs. And it is about people-centric future mobility and how we can create new design visions, concepts and scenarios based on people's values, knowledge and hopes and fears. One of the main points of the AHA project has been to bring a human-centered approach to these possible futures or scenarios that we see emerging. We have done that through a very collaborative process and approach where we wanted to integrate different partners and perspectives with citizens and research agendas to try and develop common understandings of what might be the best way forward. An urban living lab is used to create a space that can integrate citizens or different stakeholders into a creative and collaborative process. So we wanted to use the living lab as a way to put it into specific communities with people that we didn't know yet, so that the stakeholders and the municipalities were also forced to engage from that perspective rather than from their normal vantage point. So we were asking questions about how can we design together with people instead of just for? So in our 2 different urban living labs that we've established in Helsingborg and Gothenburg, we spent a lot of time with the people there. We've done fieldwork in different ways, we've done speculative workshops, we co-created together with our stakeholders insights around these materials and then brought it back to the citizens. And what we noticed is that social sustainability is actually a key feature in future mobility that might have been neglected too much as far. Because what we noticed is that we need to think about the existing social fabric in these communities. Otherwise, we might just implement or try to implement technology that rips that apart. The concepts that we have created are based on the social values in these communities, and we have seen that it actually looks a bit different from the mainstream technology features that comes out at the moment. Som vi alla vet och som de flesta människor förstår så har vi ett mobilitetsproblem i hela världen. Vi transporterar saker för mycket och människor för mycket och för ofta och på fel sätt. Och att liksom lösa det, inte bara för vårt närområde utan för liksom planetens framtid i princip, så begriper man när man är i ett sådant projekt att det går liksom inte att göra genom att varje egen part gör mer av vad de gör idag. Utan det måste ske i någon form av samförstånd tillsammans för att göra det liksom fungerande för alla, för både städer och människor och liksom vår natur och planet. Det tror jag är liksom de viktigaste långsiktiga påverkan en sån här typ av initiativ har. Och det borde finnas fler och det borde fortsätta också. Det faktum att vi sitter i samma rum, jag representerar en biltillverkare tillsammans med stadsplanerare på olika nivåer och vi börjar skapa ett gemensamt språk. Vi lär känna varandras olika perspektiv på utveckling, de tidsperspektiv vi har på utveckling. En bil tas fram på under 10 år. En stad behöver betydligt längre tid för att planera infrastruktur. Bilindustrin har utvecklat bilar för privatpersoner som äger bil och som använder den på ett begränsat sätt. Men om vi samarbetar med andra parter, till exempel städer, så kan vi skapa förutsättningar för att dela bil, ladda bil, självkörande bilar och så vidare. Ett överraskande resultat har väl varit det här att det ligger så mycket värde i en resa. En resa är inte bara att ta sig från punkt A till B, utan det finns väldigt många sociala aspekter kopplade till resan. Och att de här värdena, eller som då kopplat till värderingar som människor har, också styr människors val. I de etnografiska studierna så får vi ju höra människors egna berättelser. För oss som planerare utav vägtransportsystemet så är det jätteviktigt att få reda på, för vi tänker ju och har planerat för att det ska vara så effektivt som möjligt. Men vi behöver ju lära oss att tänka på ett annat sätt här och se vad betyder det för våran verksamhet att de sociala värdena är så viktiga. Jag tror att vi får en ökad förståelse för varandras utmaningar. Där kanske företagen går in med sina lösningar som de
tror och tänker att samhället behöver eller att individerna efterfrågar. Och vi planerar ju stad kanske utifrån våra perspektiv och hur vi brukar göra. Men i AHA-projektet som har utgått från människan i sig och människans behov. Och det är väl det som har varit, för mig personligen i alla fall, väldigt intressant att få tänka på det istället. Fungerar det här faktiskt för de som ska använda det här i slutändan? Kan vi göra någonting tillsammans där vi båda uppfyller det som faktiskt invånarna och samhället behöver? För att det ska bli en mobilitet som är värdefull för varje människa i framtiden, då måste vi förstå varandra och vi måste faktiskt ha, kanske inte exakt samma vision, men vi måste ha en förståelse för varandra. Idag så tror jag att vi många tror vi vet vad vi gör. Så att jag från ett företags sida tror jag vet vad staden står för och vad staden har. Och samma sak tillbaka. Det här gör att vi många gånger utvecklar och producerar saker som vi faktiskt sen inte matchas ihop med. Och när akademin kommer in och har ett forskningsprojekt så blir det en neutral mark där vi faktiskt kan diskutera och debattera. Utifrån det här så har vi faktiskt flera andra troligtvis partners och stakeholders som finns runt om oss som också måste vara med i den här dialogen. Men AHA har verkligen, och det har varit superviktigt att faktiskt träffas och prata och diskutera mobilitet och vad vi vill. I would say that firstly, we created a methodology that actually brings different stakeholders together around a people-centric and also, I would say, planet-centric agenda. And the second thing is that we created these two concepts that could be applied in any setting, but then to go into the implementation phase, you need to really be careful for what people you're designing with and bring those elements into the concepts and create actual, I wouldn't call it solutions. I would say opportunities for people to use these things according to their own logics.